Ja, låt oss då titta på det här med vänsterrekursion. Vi kommer fram till att i och med att produktionen säger att ett uttryck består av uttryck plus diverse annat, så funkar vårt sätt att göra en parser inte. För att funktionen uttryck som ska parsa ett uttryck, ja, den börjar man anropa sig själv. Och eftersom vi aldrig flyttar fram aktuell token, så förbrukas ingen inmatning så att säga. Och vi står och stampar på samma ställe och det blir oändlig rekursion. Och för att hantera det så behöver vi göra om grammatiken. Och ni kommer ihåg, tror jag vi har sagt i alla fall, att ett och samma språk kan beskrivas med flera olika grammatiker. Så det är inte själva språket, uttryck som 2 plus 2, som är problemet här, utan det är hur vi har skrivit grammatiken. Och då kan vi göra om det här så att vi får en annan grammatik som faktiskt funkar. Och låt oss då titta på hur man kan göra det. Vi kan ju sätta oss och försöka fixa till grammatiken, men det finns en ganska enkel kokboksmetod för det här. Som vi kan kalla för eliminering av vänster rekursion. Så att om vi har en grammatik som ser ut så här, att A kan vara antingen A följt av X eller Y. Och A är ju en icke-terminal eftersom den kan expanderas till något annat. X och Y däremot behöver inte vara någonting speciellt. Det behöver inte vara terminaler, alltså tokens. Utan det kan vara en hel följd av både terminaler och icke-terminaler. Det kan till och med vara tomt också. Men det viktiga är att icke-terminalen A expanderas till samma icke-terminal A följt av noll eller flera andra saker. Ja, om det hade bara varit noll funkar inte, för att en produktion som säger att A expanderas till A, den kommer vi aldrig kunna göra någonting med, utan där kommer vi att fastna i rekursionen oavsett hur vi gör. Så att då är det fel på grammatiken. Så att X måste vara i alla fall minst en sak, antingen terminal eller icke terminal. Det här kan vi nu göra om till att säga att A kan vara Y. Och det är ju en sak som vi har sedan tidigare. A kan vara Y. Så att det är okej. Och en rest. Och den resten sen, den kan antingen vara X följt av en rest. Eller så kan den vara tom. Och jag tror att vi har sagt att den där tomsymbolen har vi sett tidigare på att ingenting. Så att resten kan vara ingenting. Till exempel om A expanderas till Y följt av resten och så säger resten ingenting. Ja, då får vi resultatet att A blev bara Y. Vilket vi kan ha. Tror ni på att det där stämmer? Det är inte helt uppenbart, så att det man kan göra är att använda det här sättet att expandera hela trädet. Som vi har sett tidigare. Om vi tar den första varianten här, A, vad kan det vara? Jo, det kan vara antingen AX eller Y. Och är det Y, ja, då tar jag stopp där. Då kan det inte bli mer. Däremot A kan vi expandera än en gång till antingen AX eller Y. Och så har vi det där X:et där som fanns med sen förut. Är det YX, då är det bara terminaler, då tar det stopp. Eller ja, det är i alla fall inga A. Däremot AXX, ja, den kan vi expandera till antingen A, då blir det antingen AX eller Y. Och sen måste det vara XX med sen tidigare. Och här tar det stopp och den kan man då expandera. Vi ser kanske direkt nu då, vad är det här språket beskriver? Jo, det är ett y följt av 0 eller flera x. Så vår första grammatik där,
beskriver ett A som är Y och 0 eller flera X. Är det här samma sak då? Ja, det är bara att testa. Vad kan A bli? Jo, A blir Y följt av rest. Det här är bara en produktion. Däremot nästa så kan vi expandera rest här till antingen X rest eller ingenting. Men vi har dessutom Y här som var med i början, så att här blir det Y, här uppe blir YX rest. YX rest kan vi sedan expandera då. Rest kan bli antingen X rest eller ingenting. Och så har vi YX kvar då från början. Här nere YX, ja det blir inte mer, men rest kan man expandera än en gång till antingen X rest eller ingenting. Och nu har vi YXX här kvar i början, både där och där. Och är det YX X så tar det stopp, vi kan inte expandera mer. Men här kan vi expandera mer. Och det ser ut som att det blir samma sak här. Även den grammatiken beskriver ett Y följt av 0 eller flera X. Så att ja, det ser ut som att grammatiken faktiskt säger samma sak som den första grammatiken. Och det här, det går det alldeles utmärkt att skriva en recursive descent parser för. Eller skulle om vi kunde skriva på tavlan med syntes. Eller vi gör inte det nu, vi gör det sen med expressions istället. Det som vi försöker. Så jag suddar ut de här härledningarna om vad man kan få från startsymbolen. Och sen tar vi samma expression som kunde vara expression plus term eller bara en term. Det är samma grammatik som vi hade alldeles nyss som var den sträckorsyn. Det här är det som i kokboksregeln heter A. Det är ju den icke-terminalen. Medan det här är det som kallades X och det där är det som kallas Y. Och då gör vi bara som det står här. Vi skriver om det så att A, som var expression, kan vara Y. Och vad Y för något? Jo, det var ju term. Följt av en rest. Så ett uttryck består av en term följt av en rest. Och resten sen är antingen X, det vill säga plus term, följt av en rest igen. Eller så är det ingenting. Och för att visa att det stämmer nu så ritar jag dit att det här var A. Det här var Y. Det här var X. Och de övriga grejerna, nämligen rest och tomsymbolen där, det är ju sånt som har tillkommit av kokboksreglerna. Och den här grammatiken är alltså inte vänsterrekursiv. Expression består inte av expression. Rest består visserligen av rest här borta då, men det är ju inte i början av rest. Så rest är diverse saker följt av rest. Så att, ska jag då göra samma funktion expert här, men med den nya grammatiken. Så ja, expression blir rätt. Där har jag inget val. Utan där är det term som ska anropas. Följt av rest. Och sen är jag klar. Man kan tycka att man borde göra lite kontroller här och kolla att det verkligen är en term som börjar här. Och kolla att det verkligen är tal eller redigera som kommer först och annars anropa error. Men behöver man göra det? Man kan göra det om man vill ha tydliga fel med det, att det här är inte en tillåten början på ett uttryck. Men term sen kommer ju att göra alla de här kontrollerna. Så, vi behöver inte göra ytterligare felkontroller här, även om det inte är fel att göra så.
Däremot så ska vi göra den här resten. Där har vi ett val. Om Lucky Head är lika med plus. Ja, då är det ju den produktionen. Och då matchar vi först plustecknet. Sen anropar vi termen. Som vi har skrivit någon annanstans. Och sen kommer det här rekursiva anropet till rest. Else. Ja, hur ska vi hantera det här? Tomma. Om resten är tom. Alltså det är ingenting som står där. Vad ska vi göra då? Vad ska vi ha för villkor? Vad ska vi göra? Ja, man kan ju börja tänka att ja, nu måste jag kolla om är det någon av alla saker som kan komma här och liksom semikolon och vad det är som kan komma efter ett uttryck. Nej, det är lättare än så. Jag gör ingenting. Däremot kan jag skriva dit en liten kommentar här. Tomt till exempel. Bara för att visa att jag inte har glömt att skriva något. Det vill säga, det som kommer nu, om det är den här som ska uppfylla, det vill säga, om det inte är ett plustecken som kommer, ja, då är det tomt. Och tomt är ju ingenting. Jag behöver inte kolla att det är något speciellt. Jag behöver inte göra någonting. Om det till exempel står 2 plus 2 och det är hela mitt uttryck. Och sen kommer någonting annat efteråt. Det struntar jag i. Här får jag plats med tomt. Liksom tomt får alltid plats, för det är ingenting. Och jag behöver inte kolla att det är någonting. Så vad som än kommer sen så får jag plats med en tom. Och jag behöver inte göra något. Så att för det här fallet att resten är ingenting. Så ja, det matchar alltid. Och ja, i alla fall så länge det inte var plus då. Och man behöver inte göra någonting. Så att där är det klart. Så. Och nu då, när vi ska matcha 2 plus 2. Om det här är en term. Och det där är en term. Och sen har vi plustecken. Ja, vi kommer in till expression här. Vi läser vår term. Så att nu är vi här borta. Och står med aktuella token på plus. Sen går vi till rest. If Lucky Head är lika med plus. Ja, men det är den ju. Ja, då matchar vi plus. Så vi skippar plus. Vi kommer till termen. Vi matchar termen här. Då är vi där borta. Då har vi egentligen läst hela uttrycket. Men vi anropar rest igen. Kommer tillbaka till början av rest. Och är Lucky Head lika med plus nu? Så länge det inte står plus här. Om det står semikolon eller vad som helst utom plus. Står det plus så ska ju uttrycket fortsätta. Men om det inte står plus. Ja. Då matchar vi tomt. Och så gör vi ingenting. Och så är vi klara. Så att det gör ingenting att ha rekursion här. Vi har ju rekursion här. Rest och rest. Men i och med att vi förbrukar saker, vi förbrukar plustecknet, vi förbrukar termen här, och då står vi inte och stampar på samma ställe. Så nu har vi gjort om grammatik för uttryck så att det faktiskt funkar med vår prediktiva recursive desamtpars. Då ska vi titta på 2.5-programmet. Jag vet inte om jag hunnit titta någonting på det på labbarna, för vi har inte haft någon labbtillfällen. Så låt oss göra det. Jag skriver upp nu den ursprungliga grammatiken som användes för det här programmet. Och ja, vi ska titta sen på vad det är för språk som den egentligen beskriver.
Ja, det där är den ursprungliga grammatiken för inmatningen till det här 2.5-programmet som jag tittat på från gamla upplagan av boken. Och som ni ser, den jobbar med plus och minus. Jag kan ha ett uttryck som består av ett uttryck plus en term. Man kan ha ett uttryck som består av ett uttryck minus en term. Ett uttryck kan vara en ensam term. Och sen termerna, ja, det är siffror på det här viset. 0, 1, 2 och så vidare till 9. Så att, exempel på inmatning. 2 plus 3. 3 minus 4 minus 9 plus 5. Eller bara låt oss säga 4. Det vill säga att vi har ensiffriga tal och med dem skapar vi uttryck med plus och minus. Och ingen multiplikation, inga parenteser. Det här är hela grammatiken. Ni kommer också ihåg att vi hade något vi kallade semantiska aktioner. Att till exempel när jag hittat en tvåa i en matning och så ska jag mata ut postfixkod för den tvåan. För det är ju det som det här programmet gör. Det gör om infix som de här till postfix. Så att till exempel det här matas ut som 3, 4, minus 9, minus 5, plus. Ja, har jag hittat en tvåa? Vad är postfixkoden för 2? Jo, det är 2. Så att här är den semantiska aktionen som matar ut postfixkoden för den här tvåan som jag hittat. Om våran term, till exempel 2, inte bara en term utan vi kallar den också för ett uttryck. Ja, vi ska ju inte mata in någonting mer bara för att kalla tvåan för ett uttryck, utan den här produktionen, att expression kan expanderas till term, eller annorlunda uttryckt att en term kan tolkas som ett uttryck. Där ska det inte göra någonting. Däremot här, när vi har ett uttryck som består av ett uttryck plus en term, ja, uttrycket sköter så att säga sin egen utmatning. Termen sköter sin egen utmatning som vi såg här nere. Det enda den här behöver göra är att vi har hittat en addition. Då ska vi skriva ut plus. Och så gör vi det sist då så att det blir ett postfix. Och samma sak med minus. Ett uttryck minus en term. Ja, termen sköter sin egen utmatning. Expression sköter sin egen utmatning. Men minustecknet ska skrivas ut sist för att det är postfix. Och det här är ju en typisk vänsterrekursiv grammatik. Och inte bara vänsterrekursiv, vi har ju dessutom first-konflikter. Expression kan vara en expression, ja, vad kan en expression börja på? Ja, 0 till 9. Här ett samma igen, här samma igen. Så att vi har både first-konflikter och vänsterrekursion. Så låt oss lösa vänsterrekursionen. Och nu kommer jag för tillfället att hoppa över det här med minus. Vi glömmer att minus finns just nu. Vi bara tittar på plus och vanliga termer. Då är det ju så att ska jag använda kokboksregeln här. Så A är ju expression. Plus term. Och nu blir det ett litet trick här. Det är inte så att det är det här som är x. Utan vi har ju de här semantiska aktionerna. Och de semantiska aktionerna måste ju komma på rätt ställe. Så att man skriver ut plustecknet på rätt ställe. Sist i uttrycket. Så att det tricket här nu är att ha med de semantiska aktionerna när vi transformerar grammatiken. Så hela det där är x från vår kokboksregel. Och här då har vi fortfarande A och här term blir jag Y. Och så gör vi om det hela. Enligt kokboken. Vi säger att expression är, och ni kommer ihåg att den började med Y då, term. Följt av en rest. Och den resten är antingen hela x. Det vill säga plus term. Och sen kommer ju den semantiska aktionen där också. Print plus. Eller så är det tomt.
Det är ju samma sak som vi gjorde förut när vi expanderade uttrycket. Eller skrev om uttrycket med den här regeln här. Men i det här fallet så har vi dessutom minus som jag bara hoppade över. Och utan att gå in på detaljer här så lever jag runt lite med händerna bara och säger att ja, vi gör samma sak med minus. Så att vi får även minus term. Och sen, nej, jag glömde rest. Vänta lite. Jag glömde ju resten. Att det är ju så att så här kommer det att se ut. Att ett uttryck är en term följt av en rest. Resten är plus term som man ska få. Och sen kommer rest igen rekursivt. Så att vi kan ha många plus term på slutet. Eller tomt så att rekursionen tar slut någonstans. Och nu kommer det här handwaving med minus. Att vi lägger till minus här också. Minus term. Print minus på slutet. Och även där ska vi ha resten. Och ytterligare en variant är empty. Och tittar vi nu på programmet här så kan vi se från början här att vi har lite include i början, bland annat C-type som är makro för att känna igen någon sak i en siffra till exempel. Och vi har vår lookahead-variabel som heter lookahead. Där ligger nästa token, tokenkoden för nästa token. Och i det här programmet så är det helt enkelt teckenkoden, de tecken man har läst in. De char man har läst in. Så att skannen i det här programmet, det är get char. Det är bara läser tecken och lägger lucka här. Så skannen är väldigt enkel. Om vi tittar på matchfunktionen ser ut som vi såg tidigare då. Om lucka här är det vi förväntar oss så ska vi bara skanna in nästa tecken och så anropa get char lägg i look ahead. I annat fall anropa error. Men sen har vi några stycken ska vi se några som någonstans här ser jag. Vi har funktionen expr som används för att parsa ett komplett uttryck. Och ni har ju den på era papper också, men om jag skriver upp den här så det är ju den här produktionen. Så att allt vad den gör är att anropa term. Så att det parsar en term. Och sen rest. Och resten är ju som ni vet en eller flera plus term eller minus term. Så, det var den. Om vi tittar på rest då. Så vad är rest? Jo, här får vi börja titta på look ahead. Och om look ahead är lika med plus. Ja, då är det den första produktionen där. Och vad gör vi då? Jo, vi matchar först plus för att stega förbi den. Sen anropar vi term. För att parsa och stega förbi en term. Och sen kommer utskriften där med plus. Print plus har jag skrivit där. Här använder vi put char. För att skriva ut ett plustecken. Och sen kommer resten. Det är ju det hela som vi ska göra där om vi har hittat plus här. Och notera nu då att put char plus kommer mitt i här. När vi flyttade runt saker. Det är inte så att man kan glömma de semantiska aktionerna och sen bara lägga dit dem sist eller sånt. För det, i det här fallet skulle ju det bli fel. Då skulle vi inte skriva ut våra saker precis. Alltså 2 plus 3 plus 4 skulle inte bli 2, 3 plus 4 plus som det ska bli. Utan
Om vi hade haft det efter resten, då skulle vi parsa hela rest först. Så då skulle det bli 2, 3, 4, så skulle det plus komma på slutet. Och det hade varit fel. Så i och med att vi tar med de semantiska funktionerna så blir det rätt. Else, look ahead är lika med minus. Och samma sak med minus här då. Vi matchar först minustecknet. Vi parsar en hel term genom att hoppa term. Vi gör putchar med minus. Och sen anropar vi rest här så att vi får eventuella ytterligare saker som ska ingå i uttrycket. Och sen då har vi den sista produktionen för rest, nämligen tomt. Och precis som förut, tomt får alltid plats. Vi behöver inte kolla någonting och vi behöver inte göra någonting. Så om det inte är plus eller minus här så är det okej ändå, för att då matchar vi tomt. Och det enda man behöver göra är att gärna skriva dit någon liten kommentar här så att man ser att det är med avsikt vi har lämnat tomt. Och därmed är restfunktionen klar. Jag skriver den sista klammer här som har ihop med det första. Så. Sen har de gjort ett litet trick med term där också. Ni kommer ihåg att det finns 10 stycken olika produktioner för term. Den kan vara 0, den kan vara 1, den kan vara 2. Så man kunde ha gjort termfunktionen som så att man kollar om det är 0 som är lucky head. Ja, då matchar vi en nolla. I annat fall om det är 1 som är lucky head så matchar vi en 1 och så vidare. Nu har de förenklat lite där. De har gjort som så att de kollar med isdigit att det är en siffra, 0-9, en vanlig decimalsiffra. Och så gör de putchar på lucky head-tecknet, för att siffran ligger ju i lucky head. Så man kan skriva ut den och sen matchar de, inte mot ett fixt värde utan mot lucky head. Så att de har förenklat lite grann här så att man inte ska behöva skriva så mycket kod. Och är det inte en siffra, ja, då anropar man error, för att en term måste vara en av siffrorna 0-9. En sak vi ska tänka på nu när vi gör om grammatiken. Jag sa det här att man måste ta med de semantiska aktionerna när man flyttar runt. Och orsaken till att man behöver ta med dem så att de kommer på rätt ställe, det är ju att det blir ett helt annat parsträd med den här nya grammatiken. Det är samma inmatningsspråk. Det är samma uttryck vi parsar. Så att språket har inte ändrats, men i och med att grammatiken har ändrats så blir det andra parsträd. Parsträdet innehåller ju en nod för varje icke-terminal. Och det här nya parsträdet kommer innehålla noder för rest till exempel. Och vad som är kanske mer intressant. Förut, innan jag suddade ut det, så hade vi ju en vänsterassociativ plusoperator och minusoperator. Det vill säga ett uttryck som 3 minus 4 minus 9 plus 5 grupperas som först 3 minus 4 och sen resultatet av det minus 9 och sen resultatet av det plus 5. Och gör man ett parsträd för den så kommer ju det här att synas i parsträdet också. Att vi får ett uttryck som 3 minus 4. Vi ska se om jag kan surra ut det här och rita upp det. Gamla parsträdet för 2 minus 3 plus 4. Som sagt, det kommer att vara vänsterassociativt. Så först 2 minus 3 och sen plus 4. Och om jag ritar upp det parsträdet och skippar för tillfället nu då de semantiska aktionerna, bara för att visa hur parsträdet blir. Så är det ju så att, ja, vi har ett uttryck plus
en term. Och vad är den termen? Jo, den är fyran. Det här uttrycket nu, det är ett uttryck minus en term. Och vilken term är det? Jo, det är tre. Och det här uttrycket här då, som är tvåan, är bara en term. Och vilken term är det då? Jo, det är två. Så det här blir ju påsträd om vi glömmer bort alla de semantiska aktionerna. Och det här är ju vänster associativitet. Jag bygger trädet från vänster, så att säga. Den här nya grammatiken. Det nya påsträdet. Ja, vi har fortfarande exper som startsymbol. Men exper blir ju nu en term följt av en rest. Termen är 2. Men resten är, ja, nu har vi då först, hur ska vi få ihop det här? Ja. Jag har minus term följt av rest. Och termen är 3 där. Ska vi se om jag får upp den rätt här. Medan den här sista resten här, då är det plus term följt av rest. Och den termen, ja, det är bara 4 där uppifrån. Och resten så här, ja, den blir tom här, så att där tar det slut. Och det här är ju högerassociativt. Jag har byggt upp trädet åt höger här. Så skulle jag nu börja räkna ut saker från höger, eller från botten på trädet. Ja, jag kan ju inte börja med 2 minus 3, utan jag måste ju börja med 3 plus 4 så att jag får någonting som jag kan göra minus här på. Det vill säga, det här leder till att jag fick en 2 minus 3 plus 4 på det viset. Så genom att skriva om grammatiken eller transformera grammatiken enligt vår kokboksregel, så har jag plötsligt gjort om den så att den har blivit högerassociativ istället för vänsterassociativ. Och det är ju lite farligt kanske, för att har man förväntat sig att jobba vidare med de här parsträden eller syntaxträden som man gör om dem till, så blir det ju fel om man hade tänkt att det skulle vara vänsterassociativt. Det är samma språk, men det tolkas annorlunda, grupperas ihop annorlunda. Däremot så blir det ändå rätt med utskriften, just för att jag flyttade runt de semantiska aktionerna. Jag tog inte med de här, men de semantiska aktionerna kan man också rita ut i parsträdet. Och i och med att de görs då när man kommer till den platsen vid parsningen, ja, då kommer de att hamna på rätt ställe. Okej. Frågor och kommentarer på er? Jag vet att det är rätt mycket att smälta här, men kolla lite på det och kanske titta på filmen igen och så. Hoppas att det ger sig. Ja, nu har jag pratat så fort så att jag är klar för idag. Så om det inte är några frågor, så är vi klara.